Hur har du det här ute? Jo, jag har det bra. Jag får mig idag. Har du hunnit se något av tävlingarna? Nej, det var slut precis när vi hade matat hundarna och skulle gå iväg. Tyvärr. Nu sitter vi här och njuter ändå. Du håller handen i ständig vinkning till seglarna där ute. Ja, ja visst. Man vill ju gärna ständigt uppmuntra dem. Och det här är väl bästa sättet i min kondition just nu i alla fall. Så att, har du någon favorit där ute på vattnet? Ja, den här Björn Hansen är väl lite av en hemmafavorit va? Men jag har inga starka känslor i detta. Williams verkar ju svårslagen. Nej, det är ju Hansen i år igen. Jag hoppas att han tar hem det. Jag såg sista matchen han körde och det gjorde han ju bra. Så jag hoppas verkligen att de kommer till final mot Williams och att han tar hem det i en tight match. Är drömfinalen? Absolut. Ian Williams, the GV. It looks pretty strong. Yeah, he's doing well. Hansen. Kul. Han är den stora hemmafavoriten här. Ja. Vad tror du om chanserna i år då? Jag tror han tar det. Definitivt. Ser så ut. Har du följt tävlingarna någonting? Ja, lite grann. Vi kom upp idag så vi har följt lite grann. Vi har tittat på de tävlingarna som är idag. Har vi gjort. Vad säger du om det? Har du någon favorit där ute på vattnet? Ja, det är Björn naturligtvis. Vad tror du om hans chanser i år då? Ian Williams ser ju ruskigt stark ut. Ja, fast det är hemmafavoriten så att absolut, jag håller på Björn. Han är bäst när det gäller? Absolut, och det har han visat innan så det tror jag definitivt. Och här har vi ett gäng som har skaffat sig väldigt bra platser både för bad och för segling. Vilket är viktigast? Ja, seglingen. Du lät lite tveksam. Mm. Jag är inte så insatt, men det är kul att kolla. Varför har ni kommit hit? Bra, ja, men klart vi vill se tävlingen, men vi vill ju se M32 cupbåtarna köra, för det är roligare. Det är lite mer fart på dem. Vad säger du, vilket är viktigast? Solen och badet eller seglingen? Det är solbad. Ja, definitivt. Ja. Har du tittat någonting på seglingen? Ja, lite. Vad är det bästa med att komma hit ut under matchcup? Ja, vad ska jag säga? För mig är det ju det här med folklivet och sen är det ju underbart att komma till marschen för mig. För mina förfäder kommer härifrån, min pappa kommer härifrån, jag har varit där sedan jag var barn. Och då är det alltid roligt att komma även när det är mycket action här.